han gick och hämtade en annan elefant. Paula! Tre elefanter balanserade på en liten, liten spindeltråd. Det tyckte de var så intressant, så de gick och hämtade en annan elefant. Du också, Mats! Fyra elefanter balanserade på en liten, liten spindeltråd. Det tyckte de var så intressant, så de gick och hämtade en annan elefant. Och allihopa! Hundra elefanter balanserade på en liten, liten spindeltråd. Det tyckte de var så intressant, så de gick och hämtade en annan elefant. Så de gick och hämtade en annan elefant.